Vi har failat riktigt mycket med den här serien, men så ni får se alla failsen här i en enda video. Helvete! Nu släpper du ratten. Men bara med ena handen. Men tomten! Ska jag kolla in i kameran? Tomten! Det går inte! Tomten! Du skrattar ju! Men tomten! Du skrattade när du vände dig om. Men tomten! Jag hade faktiskt kanske klarat det där. Men tomten, var inte du som ja, nu kom bilen. Men tomten, var inte du som åkte fast för det gick nästan. Tomten, var inte du som åkte fast för fyllerkörning och för att du mördade mig syrra med en iMac.